Åh, gud vad mysigt. Vad lyckat det blir när man anstränger sig lite extra och planerar i tid. Ja, eller hur? Jag förberedde ju desserten redan igår kväll. Men jag började ju med pyntet redan förra veckan. Men det är så himla skönt att slippa stressa i sista sekund, eller hur? Och jag har fixat pizza till imorgon redan idag. Ja, vi har verkligen tänkt på allt. Ja, och jag köpte skaldjur redan för 3 veckor sedan. Nej, men inte färska va? Jo, det är klart. Ordentligt förberedd.